Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Lördag den 11 februari så hyllades Börje Salming med välgörenhetsmatchen Game for Börje i Gävle. Under arrangemanget så samlades det in pengar till Börje Salmings stiftelse och ALS-forskningen. Och i varsitt lag så fanns Glimt Sports båda experter med. Och Thomas Rundqvist kommer snart att berätta om den matchen, men först ska vi prata om transferfönstret som stängde den 15 februari. Och det Färjestad värvade den NHL-meriterade backen Brandon Davidson. Thomas Rundqvist, fönstret har stängt. Fönstret har stängt, ja. Det var, rörde väl inte allt för mycket på sig, men några har ju skaffat sig lite tillskott. Mm, det har varit, marknaden har ju varit dålig och många lag har gått in i säsongen med lite mer spelare. Ja, först och främst så tror jag att man hade större förhoppningar om att det skulle komma en drös av spelare från Ryssland där under sommaren och hösten, så att man väntade och väntade. Sen blev det väl inte riktigt så, så att med tanke på det så är det nog några som kanske har haft en eller ett par spelare kort i truppen och sen kanske väntat då på att det skulle dyka upp något. Men det har ju varit väldigt stilla på spelarmarknaden hela säsongen, tycker jag. Mm. Och även när det gäller transatlanter har det inte varit så många heller under säsongen. Nej, det har rört på sig förvånansvärt lite. I och för sig så har ju schweizarna ökat på med en importspelare till per lag. Så att det är klart, många har väl hamnat där nere då. Mm, jag såg igår när det började rulla på att till exempel Luleå här, Niklas Olausson, som han egentligen släppte för två säsonger sedan. Ja, det är väl inga raketer som har kommit direkt, men många lag har väl försökt att bredda sina trupper och vilja in en kropp till helt enkelt. Man kanske är lite skadedrabbad och så vidare, och det är alltid någon som inte motsvarar förväntningarna och så vidare, och tycker man att det känns skönt att gå in i slutskedet med en lite bredare trupp. Färjestad emot strömmen här då, en kille Brandon Davidson, 180 matcher i NHL, 6-7 klubbar han spelar i, intressant. Ja, det är ju ett intressant tillskott och läser man vad han uttalar sig själv om vilken typ av spelare han är och så vidare, så är det väl ganska så exakt vad laget behöver här. Så att det ska bli väldigt intressant att se vad han kan uträtta. Mm, vi sa att i sista magasinet på den lite större omgången då ville du ha en back. Ja, nej, men jag tycker väl att det är kanske där som jag är lite av den filosofin också, att styrkan ska komma bakifrån med bra målvaktsspel och ett bra backspel och som han säger också att han är en har sina starka sidor i egen zon och levererar ett bra första pass. Så då jublar jag. Jag tycker det är precis det som behövs. Mm. Transatlanta, så då ska han ju över hit. Det är lite gång, så vi kanske får vänta några dagar innan han kan debutera. Ja, det blir alltid en pappersexercis där med övergångar och flera förbund som ska signa på papper och så vidare. Så att han är ju inte spelklar imorgon, men förhoppningsvis efter helgen kanske. Och kanske till slutspel då, att han är i form då? Ja, då har han ju hunnit att få några matcher i kroppen och kanske bilda sig en uppfattning om vad det handlar om svensk hockey. Mm. Inte spela i Europa förut, inte spela i ja, större rinkar. Ja, det blir ju en omställning naturligtvis, men de är ju på is varje dag och tränar och så vidare, så att jag tror att det är klart att de första matcherna kanske kommer att kännas lite annorlunda för honom, men annars så tror jag att man kommer in i det ganska snabbt. Mm. Rent generellt, han har ju spelat i många lag och han har bytt många klubbar, så det är inget nytt för honom. Nej, det är inget nytt. Sen kände han ju till några av spelarna här också och så vidare, men det var ju roligt att läsa det han sa, att han ville till Färjestad och kommer att göra allt han kan för att få fortsätta att spela här framöver också. Så att det är ju en rätt inställning han kommer med i alla fall. Mm, det lever ju väldigt ut alla sträck och allting här, så det kommer ju bli jättespännande
innan slutspel också. Ja, det är ju som vanligt att säga. Serien dras isär först och sen när det börjar närma sig slutskedet då trycks den ihop igen så att det blir spännande runt sträckorna. Men ja, det ska bli intressant att följa. Så är det med här i helgen också. Game for Börje här då. Vilken grej, det blir ju jättebra. Ja, det var ett fantastiskt arrangemang måste jag säga. Det gjorde de verkligen bra. Sen att det blev så lyckat också med insamlingen av pengar och så vidare gör ju att man får väl ta att det gör lite ont i kroppen dagen efter. Ja, det såg säkert ut i första byt när man kroppen började bli smörjd. Ja, alltså det märks att man inte är 60 längre. Där är Thomas Rundqvist. Ja, då går det inte snabbt. Det är klart att det känns ju. Det kan man inte säga något annat, men det är som det. Wille Lindström allt och sen så från din generation där så var det ju gammal VM-spelare Masken Karlsson också. Men du var stel dagen efter. Ja, det såg man väl på de flesta att de studsade väl inte upp direkt när det var frukost tror jag. Utan det, men det viktiga var den goda sakens skull och det, alla var väldigt nöjda och familjen Salming var väldigt nöjda och så vidare. Och då känns det bra att ha kunnat gjort en insats. Kanonhelg. Ja, det var det. Det var kul. Ja, då får vi vänta på liksom den riktiga huvudrätten. Ja, det får vi göra. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.